Hej och välkommen till en video som typ en Let's Play som inte alls har kommit ut många delar, bara en enda del, och den gjordes typ för 2 månader sedan tror jag. Så nu har jag tänkt göra del 2. Och jag tänkte visa vad som är nytt i den här Minecraft-världen. Så att jag börjar med att säga att okej, börjar med den där då. Den här är ny, alltså det här lilla rummet. Ja, det är typ ett litet, vad heter det, förråd, chestroom, som vi säger i min klass kallar det. Ett typ någon väldigt ful netherportal, ja, någonting. Vi kan kasta in den här elden. Beacons. Jag tror jag gjorde de här igår eller förrgår. Och sen, vänta, jag ska bara... Nej, så. Sen, om jag har rätt, den här. Jag är inte helt säker, men jag tror att det är den här också. De här. Times 1,0. Times 1 natt. Ja. Och sen, klart värde. Det här lilla huset som jag egentligen inte gjorde själv. Den här lilla farmen som blev helt mos. För att kolla. Klick. Och så kommer det ut vatten. Den funkar inte alls. Jag struntar i det. Tror inte den. Jo, den här. Den här lilla manicken. Som jag satt, när det blir natt så fälls den här upp. Och så här nere är den rödstenslampa, ni kan visa. Så. Och förlåt för det där, men som ni såg, en rödstenslampa här som pistonen drar upp när det blir natt. Jag kan lika visa, vänta. Kolla här, om jag så. Vi går hit bort. Jag visade att det fanns en sån här. Vänta. Times så. Så. Och så ser ni att nu kommer ni snart se att kolla, den har gått upp. Nej, så inte alls, men den ska gå upp någon gång på natten. Och så är det, och så kommer det ljus där helt enkelt. Typ nästa grej, det är en liten flygplatsgrej, tror jag. Men det är typ en startbana för det är typ en startbana för flygplan då. För jag hade ett flygplansmod, men jag förstod inte hur man landade. För att varje gång jag skulle landa så typ grävde upp en hel grop. Ja. Visade jag, det var den jag visade. Då ska jag visa den där. Ja, ni kan lika. Ni ser nog där borta. Det ser ut exakt som den. Fast i tegelsten då. Sen tror jag ett Ikea som inte ens ser ut som ett Ikea, enligt mig. Som ni kan se. Nej, man kan inte se, men det står med vita och, nej, inte vita, blåa och gula bokstäver Ikea. Sen den här mega ultra fula båten där borta, som jag inte ens förstår varför jag gjorde. Sen, den där lilla plattformen där borta. Och vad heter det? Och sen var det en sak till som jag skulle visa. Kanske lagga lite i videon här, men det är för att min dator inte klarar av det här liksom. Oj, nej. Så, hopp. Och japp, hopp. Så upp där. Ja, det var här borta den låg. Här bakom det här huset. Jag tror, nej, den nära. Alltså jag har gjort ett litet hål här. Inte alls stort. För att jag hittade lite lava där innan. Eller inte innan, men typ någon gång innan idag. Eller nej, typ någon gång förrgår.
hittade jag lava, så jag bestämde att jag ska nog inte fortsätta där, för då kommer jag bara ramla ner och dö. Ja, och sen så... Det var väl typ allt. Jag vet inte riktigt vad jag ska göra. Jag kan gå runt och göra något. Nu ska jag vara lite, vad heter det? Lite dum och kasta in den här i min farm. Ja, så inte det. Jag hade... jo, det här glömde jag nästan. Det var tur. Både den här lilla vargfarmen här med mina vargar som heter, vänta, ska jag gå in där? Ja, jag ser inte det. De heter någonting, så om jag är så kommer det fram ett namn, tror jag ni ser. Ja, jag ser inte det. Sen är det, vad heter det, typ en liten gång här. Går ner här. Ja, men den här gången fanns innan min del 1. Men den här är det som jag har gjort nytt. Så ja, tror jag tar och avslutar den här avsnittet. Och jag vet, det här var väldigt kort avsnitt, men det var bara för att jag skulle gå runt och visa lite vad jag hade gjort. Sen del 1, så vi ses i nästa video och hej då!